Jeppe, läget? Jo, men det är bara bra. Precis tränat så det känns bra. Så nu. Härligt. Lite kort om förra matchen. Ja, vi börjar väldigt bra första 5-10 minuterna och skapar mycket lägen och gör även 1-0. Sen tappar vi lite av spelet tyvärr tycker jag, men om det beror på att de rycker upp sig eller om sen, eller vi slarvar en del i passningsspelet, sen tycker jag vi tror det gick väl lite för enkelt i början tror jag, så vi slappnar av lite. Men sen andra halvlek så tycker jag det känns väldigt stabilt. Vi släpper ju inte till något speciellt förutom nu sista fem har de väl någon farlighet så där, annars känns det väldigt stabilt överlag. Ni pratade lite om i pausen är att ni slår bort lite bollar. Ja, vi... Tydligen, ni vann mycket boll men ni slår bort dem ibland också. Vi har lite bråttom när vi väl vinner tillbaka bollen så vill vi väldigt gärna avgöra snabbt eller gå på kontringar, men vi kan vara lite coolare med bollen och kunna ta det lugnt och vila med bollen med emellanåt. Så. Men det var ju något som ni gjorde avsevärt bättre sen i andra halvlek och däremot kontrollerade matchen. Ja, vi spelade ju av matchen rätt så bra för en gångs skull. Annars har det många matcher det blivit att vi har jagat upp oss. Ju närmare slutet vi kommer så har vi, ja, ju mer nervösa och ju mer har vi slängt iväg bollen. Men nu var det nästan att ju längre det gick ju lugnare blev vi. Så att det var skönt att kunna vara någorlunda lugna vid sidan av och på plan med. Så. Ja. Du fick göra ett inhopp i matchen också. Ja, det blev ju sista 10. Var med och det kändes väl helt okej. Okay. Man ville gärna ha lite mer speltid men det får gå in och köra på de minuter man får och visa att man ska vara med. Det låter bra. Du kanske får lite mer speltid nu då på lördag när ni ska ner till Nosaby. Ja, det hoppas vi på. Får vi se. Jag vet inte mycket, eller vet inte det något lag än, men förhoppningsvis så blir det mer. Har du några tankar inför den matchen då? Ja, jag tror det kommer nog bli väldigt tufft där nere. Som sagt, de slog ändå Rosengård nu senast så att, och de krigar ju för sin existens så att det kommer nog bli tufft. Ja, men vi får hoppas på en ännu en trepoängare. Ja, det går vi på. Hoppas att du får lite spel också. Precis. Tack så då. Tackar. Ja, tjena Simon. Tjena. Träning nyss. Veckan varit? Nej, det var ganska lugnt. Det var att vi tränade lite hårdare i måndags. Sen i tisdags var det lugnt. För det var mycket sjukdom och sånt. Sen idag var det lite avslut och lite passning och sånt där. Så det har varit jättelugnt. Men det är träningspass imorgon också. Ja. 1-0-seger i helgen här som var. Du sa till mig efter matchen där att du inte var riktigt nöjd med din egen insats. Nej, lagmässigt kan vi börja med. Det var ju jättebra. Ja, det kan fantastiskt var det. Backlinjen spelade ju jättebra. Sen via offensivt skapade vi inte jättemycket. Men backlinjen, Nick var ju jättebra och hela backlinjen har varit fantastisk hela säsongen. Sen min egen insats tycker jag inte var så jättebra. Hade väl inte någonting att jobba med heller, jag vet inte. Nej, det kändes fel. Det kändes som att stängde av allting, vårt anfallsspel eller så. Men vi gör ju 1-0 tidigt så vi behöver inte stressa för det. Nej. Vad tyckte du annars om matchen i sig? Nej, jag vet inte egentligen. Vi börjar jättebra. Gör vi skapar något lägre innan Thomas mål. Sen gör vi mål i 8 minuter. Sen ligger vi väl rätt hela matchen egentligen. Och de tycker jag är alldeles för dryga med bollen. Så det är bara löpa med hela tiden. Jag vet inte, de har väl har kanske något läge på hela matchen. Men det är jättestabilt. Det är det. Ny match nu på lördag. Mot Nosaby. På pappret sett den kanske är ganska enkel i och med att de ligger i botten. Men så är ju inte fallet. Nej, det var ju inte den här serien känns det inte som det i alla fall. Så jag tror inte bara vi kan åka ner dit och hämta 3 poäng. Utan för det var väl, de mötte ju Rosengård förra matchen och fick stryk med 3-0. Så jag tror att det blir nog ganska tufft på den matchen. Men gör vi jobbet och kör på så som vi har gjort i de andra matcherna så tror jag det kommer bli 3 lätta poäng. Förra mötet så var det 2-0 till er här hemma. Vi gjorde ett av målen. Får vi se ett nytt mål från dig nu? Nej, det blir ett mål. Det är klart. Ni, du ligger ju delar trea i skytteligan. Tillsammans med en kille i Nosaby. Mot lika många mål.
Lovar du att du går förbi honom nu då efter matchen? Ja, han lär ju inte göra mål för vår backlinje. Så nej, det blir, han går inte ifrån mig i alla fall. Det är härligt. Ja. Det låter jättebra. Jag önskar dig lycka till och tack så mycket. Tack så jättemycket. Linde, träning nyss. Kändes det? Ja, men det kändes bra. Jag är hyfsat pigg. Jag var inte med i torsdags och jag jobbade då. Så fick lite vila från fotbollen. Men kändes pigg idag. Så det känns bra. Jag tänkte prata lite först om förra matchen. Mm. Du såg stora delar av den från bänken. Ja. Vad tyckte du om den då? Ja, som jag säger, de slog en hel del långt. Alltså. De ville ju gärna hitta upp för sina forwards fort, kändes det så. Men det kom aldrig till något riktigt farligt sen, så det är hyfsat koll. Men vi blandade och gav lite också. Det var mycket långt från båda lagen, det kändes det så. Men ja, vi skulle kunna ha petat in ett par bollar till, tycker jag nog. Ja, men så är det. De är tunga att möta. Och det är en del på spel, så det är viktiga poäng. Ja, ni tog ju 3 poäng och för att inte nämna 6:e raka segern också. Precis. Och det är precis. Inte dåligt. Nej, det är gött faktiskt. Sen fick du göra ett inhopp som forward också. Ja. Hur var det om ni då? Ja, men det är ju det är kul. Det är sen spelat forward sen ja, P9 eller någonting sånt där. Så nej, det var jäkligt kul då. Det är lite av omställning. Springa och jaga lite bara. Ja. Mm. Ja, men det kan vara kul att få lite omställning ja, också. Ja, för tusen. Ny match nu på lördag mot Nosaby borta. Mm. En match som ni vann förra mötet här med 2-0. Ted är avstängd. Känns som att det mest naturliga vore att flytta ner dig på hans plats som ytterback. Vad har du för tankar inför det? Ja, det är ju alltså positionen jag spelat på förut, där jag spelat som mest under min tid i Vimmer. Så det kommer att funka bra, så det är inga problem med det. Men vet du om du får den chansen? Inte säkert, det har varit lite snack om det, men jag är inte någon. Inget säkert så jag kan säga med garanti, får vi se. Okej. Andra tankar inför den matchen? Ja, så jag är ju vanligtvis inte så jäkla bra på motståndet, så jag brukar inte ha jättebra koll, men ja, det känns som en match vi ska vinna ändå. Vi har en bra trend nu, så det känns som vi ska ta den poängen. Vi får hoppas att ni bygger vidare på den trenden. Ja, det får vi hoppas. Tack så mycket. Tack.